Om vi tar bort den här posten, alltså om vi nöjer oss med två sittplatser, så kan ungarna kan stå. Vi kan stå i omgångar. Då kan ni ju få in fler personer i planet och få in pengar på det sättet. Förstår du vad jag menar? Vad är det där? Det där, det är vårt hem de kommande veckorna. Backa på! Solvarmt, härligt. År hundradets kallaste natt. Är den värdefull? Varsågoda!